God morgon. Idag är det torsdag och vi är här ute på träning och vi ska ha en skate. En timme 45 minuter med lite inslag av något lite snabbare 30 sekunders drag. Inte något tufft. När vi var på vintern och bodde här vid Isosyöt, så då bodde vi typ 500-600 meter ditåt. Och jo, det är ganska kul att vara här och träna, så vet man att vissa börjar skolan typ igår på onsdag, men vi börjar först på måndag nästa vecka. Så vi ska träna här nu. Det är lite bättre kanske, jag vet inte. Lite längre tror jag i alla fall än det typ 1,5 som vi snurrade på tidigare förra träningen. Nu har vi tränat färdigt här och vi var bara 1,32 för att typ spöa ner. Jag är typ plaskblöt, ja. Men yes, och nu ska vi far och köpa godis för här är vi värd. Om ni har sett på Levi-vloggen från vintern kanske ni känner igen det här stället. Det ska vara någonstans här, vi är inte riktigt säkra var det var. Det är så mycket snö så man känner inte igen det, men jep, här någonstans. Klockan är 16.42 och vi ska far ut på en träning. Vad gör du, Petrus? Vi ska få ut och jogga och gå lite. Alltså se på det här är så himla fint. Någon åsrygg här som vi springer på. Vatten är där, vatten är där. Jag tror det är hit vi funderar på att fara och cykla imorgon förmodligen. Så vi får se. Den är riktigt fint här. Jag förstår varför vi kommer hit och cyklar. Jag vet inte om ni ser hur brant det här är, men det är riktigt brant. Och jag skulle vilja ha en sån här backe där hem. Det skulle vara så himla nice, men alla här i Lappland. Ett backdrag här av Petrus. Våra platser, färdiga, kör! Ni ser hur brant det är. Happe sönder på GU-länk. Nu blir det carbonara. Pasta carbonara looking good. Så där, nu har vi varit och tränat idag. Vi var på en klassisk rullskidning med 40 minuter FU, så vi skidade på lite där nere och sen skidade vi upp till toppen av Isosyöte som var typ 3 km riktigt brant, så det var tungt. Och på vägen ner så hittade vi någon som skulle ner. Vi fick sitta i bakluckan för det är typ full bil, men nu ska vi fara barbast. Nu lagar vi tacos här. Petrus ska typ ha något scrambled egg. Jag vet inte om någon har hört någon som har hejtort till, men jep, vi ska se hur det blir. Jag brukar aldrig laga, jag vet inte om jag lagar någon gång. Nice, nice, tortilla. Och Petrus har något ägg där på. Is that normal? No. Jag måste lägga en sån här röstning här upp, för ska man la så här en rand när man lagar tortilla, eller ska man la på mitten? Så nu får ni välja vad som är rätt. Det är mitt på dagen nu på fredag och vi ska fara plocka lite blåbär här, för det fanns mycket på en ås här som vi hittade. Vi har plockat här en stund och jag har kanske 4/5 delar, så vi ska plocka en liten stund till och så far vi tillbaka till stugan. Se en groda här. Där. Hallå. Hallå.
börjar snart vara färdig, tror jag. Så vi ska testa den här frisbeegolfbanan här. Det var riktigt bra. Den flög bra.